Känner du någon väl som har varit arbetslös en längre tid? Jag känner folk som har varit arbetslösa men en längre tid. Jag, jag känner för... har, du, har du sett vad det innebär för en människa? Jag känner företagare som har sett hur orderböckerna slutar fyllas och som har fått ställa sin privatekonomi på ända.